Att få uppleva de mäktiga vattendragen här är något alldeles extra. Vildmarksvägen bär på en magi som inte går att beskriva. Den måste kännas. Följ med oss vidare i vårt liv, vår frihet, vårt freedom living. Ja, det blir liksom här japansk fotostopp här vid Trappstegsforsen då, och Agneta väntar i bilen som vi ser där bakom. Jag går fram och tar lite bilder bara så, filmar lite på den här forsen. De har en servering här också. Här har vi köpt någon renklämma en gång i tiden, tror jag. Vi köpte många år sedan. Och vi stod faktiskt en natt här också. Kan husbilen stå ungefär. Vi har stått en natt en gång i tiden. Ja, ni hör ju dånet här från forsen, Trappstegsforsen. Och detta är ett måste, stannar man här uppe på Vildmarksvägen, en lite snabbstopp då. Antingen tar man en lite fika där i kaféet också, eller så fotograferar vi bara som vi gör. Och vi vidare sen. Det är mäktigt att se detta i alla fall. Ett härligt dån är det. Vi lämnar Trappstegsforsens brus bakom oss och styr vidare ut på Vildmarksvägen. Här väntar mil efter mil av stillhet, skönhet och frihet. Följ med på vår resa genom ett av Sveriges vackraste landskap. Left the old work life, left the daily race. Now we follow the sunshine and live at our pace. We're living in freedom, living our life our way. With our camper and dreams we go where hearts stay. To the warmth in the south, where the sea meets the sky. We are Anita, Marco and Kizzy's nearby. Nu är det varmt, Villa Löva. Ja, det är det. Ja, vi har stått här i Fattomak nu i en natt har vi gjort. Ja. Och nej, 2 nätter. 2 nätter? 2 nätter, ja. Jajamensan. Vi står här på den här lilla fricampingsytan här. Men tyvärr så var elen avstängd här av någon konstig anledning. Det är plastpåsar på de här skåporna då. Jag hade gärna velat ha AC då för våran skull och kattens skull då. Ja. Men vi står där som ni ser. Där står vi. Och vi har stora granar där mot solen på eftermiddagen här nu och lunchtid då. Så att vi slipper ha direktsol på bilen då. Men panelerna bak får lite laddning då. I alla fall på eftermiddagen då. Då är solen bakom bilen och så blir det så varmt i bilen här. Nej. Och vi sov väldigt gott i natt gjorde vi. Ja, precis. Ja, det var jättegott. Ja, vi hade fläkten på där på det lägsta på kvällen då. Så det kyldes ner lite grann då. Och jag så naken faktiskt. Gjorde du det? Ja, det gjorde jag. Så det var inte konstigt att det var... Svalt och skönt. Nej, och så hade fönstret öppet. Jag låg precis vid fönstret. Tänk om någon har stoppat in en hand där. Nej, de kom inte in genom nätet. Nej, precis. De kanske fick ni med sig. Nej. Ja. Nej, vi tänkte ta en liten titt här i
Fatbomack som det heter. Ja. Det uttalas Fatbomack fast det skrivs Fatbomacke. Uttalas inte Fatbomack. Så nu vet ni var vi befinner oss. Ja. Vi tar lite promenad här och ser vad som finns här i området. Och vi går sakta. Ja. För det är varmt. Det är varmt, ja. Nu går vi. Det vill jag lova. Ja. Här står vi då. Filmar tillbaka här nu och här går ju forsen då och det värsta oljudet är här nere då. Men det hör ju inte vi till bilen när vi ligger och sover. Nej. Nej, det är här nere i forsen. Det är ju 50 meter ner ungefär. Det är härligt väder vi har alltså. Ja, inte klaga. Nej. Det kunde varit regn och 8 plus också. Ja, precis. Så det var för 10 år sedan vi var här en vecka. Ja. Det var 0 grader på nätterna så var det 8 plus. Men då hade vi el. Ja. Det blir bara fia med knuff och Yatzy hela veckan. Det regnar så mycket. Här ligger besöksparkeringen då för personbilar och lite husbilar sånt där så bitte tänker stanna över natten då. Men övernattning kostar 100 kronor på det här stället då. Per natt. Och det är 2 ägare till olika platser här. Va? Så man får kolla på skyltarna. Vi missade ju det. Vi swishade fel person gjorde vi. Så vi fick rätta till det sen. Och ett café här också då. Och här var vi faktiskt och köpte en våffla med kaffe för 10 år sedan. Ja, det har vi. Ja, det var inte var det billigt. Det är turistpriser. Vi betalade 50 spänn per skalle. Vi fick en kaffe, en plastmugg och så fick vi en våffla med grädde och sylt. Och 50 spänn per skalle. Och det var för 10 år sedan. Kanske står en våffla idag men man vet aldrig. Men vi har ju egna pannkakor. Egna pannkakor ja. Ja, pannkakor. Precis. Och här har de glass och souvenirförsäljning då. Plättar. Ja. Här har de glass och vykort och souvenirer och allt möjligt. Och säljer lite mat också. Och så finns det frivillig p-avgift där och det som vill ge pengar då. För besökare och fjällvandrare då. Ett swishnummer då. Nej, nu går vi till bron. Får man inte köra bil? Nej. Inte moped heller. Nej. Husbil hade inte fått plats här heller i sig. Inte motordrivna Nej. fordon. Nej, precis. Och här är en fin fors i alla fall. Ja, här är... Vad heter den sjön? Var det Kultsjön eller? Vad tror det? Och där borta ligger då Fatbomacke kyrkby då. Var nog från, ja vad är det, 600- och 1700-talet tror jag det var. Något sånt. Ja. Vi går ditåt gör vi. Här är ju den andra udden då, där det var en annan ägare då. Och vi stod där första natten då, men det var lite väl tajt med bilarna där tyckte jag. Ja. Så vi bytte till den fricampingsplatsen där borta. Så det är mycket bättre för Kissy. Ja, precis. Det är så står fiskar i alla fall, där ser jag. Hoppas han får något. Alltid kul att se folk som får fisk. Ja. Här är ju den längre bron då. Sist vi var här så såg jag harr i vattnet. Massor. Jag gick här och tittade efter fisk då och såg massa fiskar i vattnet då. Fullt ätbara var de ju, men man fick inte dem, tyvärr. Ja, det är läckert här då. Vattnet är helt kristallklart. Och varmt är det. Ja, och katter gillar att dricka det här vattnet i alla fall. Ja, det har hon. Ja, gjorde vi också. Vi drack också i vattnet och diskade här i ån förut gjorde vi. Så ser det ut åt det hållet då med snö på topparna där borta. Där uppe lite snö. Och där borta ser vi om vår bil lite grann också. Där borta, ser du den? Ja. Där står vi bakom granarna i skugga. Ja. Inte vara dum. Skugga är bra idag. Ja, det är härligt med de fjällen där uppe. Ser du? Ja. Vackert. Det är jättevackert. Så har man det här porlande vattnet här. Framför näsan på oss. Där är sommaren som bäst. Vackert. Ja, nu är vi på andra sidan här och du ser. Det är riktigt hett ut idag. Det ska bli värmerekord idag, hörde jag. 33 grader på vissa ställen här uppe i Norrland. Lokalt. Där vi har nog 30 idag. Den här Fatbomacke kyrkby som vi kommer till här nu, den har anor sedan 1700-talet då. Och det här stället hette faktiskt Faipme på samiska. Och även lämningar här märks det på att det har varit folk även sedan forntiden här. Så pass gammalt är det här och lätt att ta sig hit med båt bland annat. Lättillgängligt var det. Det var gott om fisk i sjöar och sånt och allt det här då. Folk har trivts jättebra här i alla fall.
Men vi går vidare här i kyrkbyn nu och tittar lite grann vad som finns här inne. Det var intressant att se. En liten byggnad då från gamla tiden. Men jag tror inte man kan komma in i de här allihopa. Jag tror inte det. Det ser ut att vara en dörr öppen, där såg vi en ruta här. Så vi går in och kollar lite grann i den här. Men vi vänder bara in och filmar lite snabbt. Japp, dörren var öppen. Det är bara att gå in. Det var lite otympligt att gå också. Får man alltså, jag som är 1,86 lång får som duckar mig lite grann. Ja, här står någon kapten och väntar på oss. Och här har de ju eldstaden i hörnet, ser du det? Ja. Häftigt. Gamla kittel och kaffebyggare och allt möjligt. Där målar man mjöl med den, tror jag. Den. Ja. Och här är en... Det ser ut som en sängplats. Den är för kort för mig. Barnkammare är det. För här har de en längre säng, va? Jajamensan. Här är ett rum till då. Med eldstad också då. Ja, det behövdes väl eldstad i alla rum här. Det var inte så mycket isolering i väggarna. Man ser ju dagsljuset här ute, så det. Och här var det bromsar i rutan och titta där. Gråsparvar. Gråsparvar, ja. Och här har de ett eldstad också. Här var det gnissel. Ja, det var gnissel, ja. Länsman, far och nybyggare. Ja, det är lite historia här då. Och där är en broms som ligger på rygg, håller på att dö. Det är fullt med bromsar i rutan här. Ja, men vi går ut härifrån. Vi är inte kvar där inne då. Där har vi kyrka. Dit ska vi gå i alla fall. Och en back upp. Vi behöver lite motion. Då går vi. Ja, nu är vi vid kyrkan här och en jättevacker port de hade, eller en dörr. Ja, 1781 så uppfördes 2 kåtor som användes som kyrka. 10 år senare byggdes kapell så troligen där dagens kyrkogård ligger. En ny kyrka stod klart 1834 och den här är byggd 1881 till 1884. Är den byggd. Vi testar om vi kan komma in där. Kanske öppet. Och hänglåset är utelåst i alla fall. Vi kollar. Och så sitter ute på i alla fall så att vi kanske kommer in här. Testa öppna detta. Den öppnas så inåt, va? Ja, vi går in. Det fanns en informationsskylt längre ner att det finns en hjärtstartare i Fattbomarka kyrka då, va? Så att där finns ju brandfilter och hjärtstartare bredvid då. Så att då kan ju inte dörren vara låst. Nej. Precis. Vi går in och kollar kyrkan lite. Fattbomark kyrka, 140 år. Japp. Då går vi in här. Här inne var det svalt. Kan man andas lite. Ja. Det är en riktigt gammal träkyrka. 140 år gammal. Bra akustik här inne. Ja. Jag Jag känner sån känsla när jag kommer in i en kyrka. Ja, det känns som speciellt. Fast man är inte så trogen kyrkobesökare. Är man inte. Men ändå. Kyrkor är alltid kul att titta på. Och där är predikstolen heter det. Där. Också väldigt vackert byggd. Ja. Fint. I stillhet tänds en tanke till alla som drabbas av cancer, och i mitt eget hjärta bär jag hoppet att den aldrig ska komma tillbaka. Jag kommer in till sån här liten kåtstad, vad heter det med kåtor? Jag vet inte. Och där är en bönekåta då, som är från Frälsningsarmén, stod det då. Vi tittar in lite grann där. Det är nog bara som ett indiantält fast gjort i trä. Mer är det inte. Ja, vad kan det vara? 7-8 kvadrat stort kanske. Eldstad i mitten där och kors i taket. Det blev aldrig rykigt här inne utan det drog sig uppåt röken i hålet där uppe i taket. Och här har man och sover på bar. Det har man själv gjort också i lumpen en gång i tiden. Ja. Ingen madrass inte. Och ingen sovsäck, vapenrock hade man och så granbar under ryggen. Ja, här har de med sådana här kåtor och
Där har de byggt upp en på stolpar då. Är de rädda för översvämning? Kan man undra varför man bygger den så långt upp, eller rovdjur? Ingen aning. Och där är något byggprojekt på gång. Det ska bli en sån här kåta då antagligen. Formen är ju rätt i alla fall. Ser man ju utsikten då ner mot Kultsjön och från kyrkan. Vad vackert det är. Ja, fridfullt. Helt lugnt. Vindstilla. Och 30 grader. Gött. Ja. Ja, nu lämnar vi det här bakom oss. Det är en 4 till 6 stycken sådana här kåtor här bakom kyrkan precis. Här har vi den svenska och den samiska flaggan. Och det är mycket man ser av dem där. Det är så vindstilla. Och här har vi sjön och här har vi lite mer sådana här timrade äldre stugor och lite kåtor bland allt. Vackert det är. Ja, det är det. Jättevackert. Jag känner vindbrus också. Härligt. Svalka lite. Jag skulle vilja gå upp dit också. Till den här snön där uppe. Rulla med den lite grann. Ja, vi tar backen ner här nu. Det är här vi har Frälsningsarméns bönekåta. Det var bara en visningskåta där uppe. Detta är en visningskåta också. Vi går in i den. Frälsningsarméns bönekåta ser det ut där inne. En lite större modell som ni ser. Det var kul att se lite samisk kultur. Ja, den invigdes 1946 då. Vi går in här, ska se om ljuset räcker till. Jo, det är lampor där inne. Jajamensan, det är som en kyrka. Med gästbok och allt möjligt. Här är bänkarna då. De sitter på. Går man in här. Luktar lite eld här inne. Här har de bara satt på. Här är altaret Netta. Det var inte lika stor som en riktiga kyrka. Nej. Mysigt ändå. Det är mysigt och det spelar ingen roll vad det är för natur. Nej, precis. I alla fall en samlingsplats. Ja. Så går vi ut igen. Ser man flaggorna bättre. Det var inga riktiga flaggor, det var vimplar typ. Var det. Det är lite vinddrag här. Det här, lika lång väg tillbaka. Ja, det är det, och det är lite lättare steg hemåt nu, för Ja. då vet man att man kommer närmare bilen. Ja. Ja. Det ligger väldigt vackert, den här Fatbomack campingen eller ställplatsen vad det heter, och det här lilla affärerna där och det här. Så en bro över här då, som ni ser från detta hållet nu. Där är ju bron då. Dit bort ska vi gå. Så över dit, och där borta någonstans står vi bakom bron. Ja, vad kan vi ha? 500 meter kanske? Ja. Ja, men det tar vi raska steg så vi är hemma snart. Fatbomack lämnar vi nu med många minnen. Men resan fortsätter. Vi kör vidare på Vildmarksvägen och vi hoppas att ni är med oss.